Vi tar dem i resväskorna. Nej. Vi kan ju ta den där. Roulettväskan. Ja, men det verkar ju underligt. Det gick ju bra hit. Ja, hit. Ja, från Monte Carlo till Sverige. Jag menar, ta med sig en roulette från Sverige till Monte Carlo. Det är ju helt underligt. Polisen. Nej, hjälp. Tänk om de kommer hit. De går in hos bagaren. Ja, det är klart, det är hans kartonger. Då säger ju han att han har gett dem till mig. Hjälp, jag dör. Nej, nej, nej. Inte kommer han ihåg det. Herregud, om jag hade 1 miljon skulle jag inte baka in det i mitt eget bröd. Nej, nej, men vi har skickat det på kriminalteknisk analys så får vi väl se vems bröd det är. Då är jag lugn. Det finns ingen här i stan som bakar så gott bröd som jag. Det är möjligt, men det var dina kartonger. Ja, ja, okej att det var mina kartonger. De kan väl ha stulit dem. Saknar några kartonger? 7 stycken. Men för fan, jag har ju 100-tals kartonger här. Tror jag kontrollräknar dem? 7 kartonger. Jo, men vänta ett tag. Jag gav faktiskt bort 7 kartonger häromdagen. Du minns inte till vem? Tänkan här tvärs över gatan, en trappa upp. Ja, fru Val. Hon skulle visst ta dem till barnbarnen. De kommer ut igen. De tittar hit. Vad gör vi? Ska vi kolla att tanten nu ändå är här? Ja, fan. Matchen börjar ju nu strax. Björns Wimbledon-nerver håller. Ska vi slå en signal och se om vi har något på tanten? Jo, men järnman som Borg... Ja, personnumret då? Fan, vi har ju adressen. Svartmannen 4. Ja. Kör nu då. Kör! Varför åker de inte? Nej, nu kommer de ju ut igen. Snälla poliser, åk nu då. Åk! Okej. Okay. Ja. Va? Inga barn? Det är du helt säker på, ja. Ja. Försöker passera amerikanen och försöker backhand till. Och den passerar amerikanen. Fantastiskt. Det är du, hon har inga barn. Vad är med det då? Har inga barn kan ju inte ha några barnbarn. Jag gömmer mig. Bruna! Vad du än gör så säg ingenting. Förneka allt. Säg inte ett ord. Fru Wahl? Ja, det är jag. Eliasson, kriminalpolisen. Vi kan inte få komma in ett ögonblick. Ja, jag vet inte. Jag har lite ostädat. Ja, det tar bara ett ögonblick och... Vi har några frågor vi tänkte ställa. Jaha. Ja, varsågod, kom in va. Tack. Ja, fru Wahl, det är så att vi har hittat en del pengar i tårtkartonger. Och vi hörde av bagarna här nere att ni hade fått en del kartonger utav honom. Ja, det stämmer. Det var till mina barnbarn. För de skulle göra garage utav dem där. Fast jag har dem inte kvar. Men fru Wahl har ju inga barn. Nej, det är riktigt. Men då kan du inte gärna ha några barnbarn heller. Nej. Nej. Det stämmer väl antar jag. Så det var inte till garage då? Nej. Jo, men vi vore väldigt tacksamma om fru Wahl ville tala om vem ni har gett kartongerna till. Har ni lämnat kartongerna till någon? Jag säger ingenting. Men vänta nu, fru Wahl. Vi har ju inte kommit hit för att skrämma upp er. Det måste ni förstå, va? Vi gör så här istället, va? Att vi går nu. Så får fru Wahl fundera på det här i lugn och ro. Så kan vi återkomma och prata om den här saken. Så tackar vi för det.